Hej! Under föreläsningen om svarta hål så kom det in massor med frågor och jag tänkte försöka svara på de flesta av dem i alla fall. Så en fråga handlade om Interstellar, filmen som kom för några år sedan. Om jag tycker att tolkningen av svarta hål var bra. Ja, jag tycker nog att det hör till de absolut bästa filmerna som någonsin har gjorts egentligen om vetenskapliga fenomen av det här slaget. Och bilderna av de svarta hålen i filmen var de absolut mest realistiska som egentligen någonsin har visats. Och det beror på att Kip Thorne, Nobelpristagare i fysik år 2017 för upptäckten av gravitationsstrålning, han var en av tre pristagare, han var också vetenskaplig rådgivare till filmen. Och de här simuleringarna utav bilder på svarta hål som togs fram för filmen, de var verkligen baserade på riktig fysik. Sen är det mycket annat i filmen som kanske inte är alldeles realistiskt. Resan in i svarta hålet och vad man hittade där inne vid singulariteten, ja, det är kanske inte alldeles realistiskt. Och maskhålen i filmen är också tveksamt om någonting sånt kan finnas på riktigt. En annan fråga handlar, en ofta återkommande fråga handlar om ljusets hastighet, i vad mån ljusets hastighet måste vara konstant. Det är ju vad den speciella relativitetsteorin säger. Och varför är det på det viset egentligen? Ja, det är liksom ett slags postulat, en utgångspunkt som man använder sig av när man formulerar en fysikens grundläggande lagar, och det visar sig att det stämmer med verkligheten om man gör det här antagandet. Det märkliga är alltså att om ljuset alltid rör sig med samma fart, det betyder alltså att om man rör sig mot en ljuskälla eller ifrån den, så kommer man ändå uppfatta att ljuset rör sig med precis samma fart. Det här leder förstås till en mängd märkliga paradoxer. Det är till skillnad från om man möter någon på cykel, så kan man försöka springa ifrån cyklisten som kommer att närma sig en med en lägre fart. Eller springa emot cyklisten och det kommer en högre fart som man uppfattar att cyklisten har. Men ljusstrålen fungerar alltså inte på det viset. Hastigheter läggs inte ihop och dras ifrån på samma sätt. Och för att det här ska hänga ihop så måste tid och rum förändras. Hastighet är ju förhållande mellan sträcka och tid. Och om då hastighet, ljusets hastighet, har den här märkliga egenskapen, då måste just förhållandet mellan tid och rum förändras. Och det är därför som tiden måste gå långsammare än när man rör sig snabbt. Och avstånd måste också förändras för att ljushastigheten alltid ska vara densamma. Men det här är alltså en effekt som bara står till när hastigheten börjar närma sig ljusfarten. I vardagslivet märker vi inte alls av det här. En annan fråga, om tiden stannar vid horisonten på ett svart hål så kan vi aldrig se någon åka över. Ja, lite grann så är det faktiskt. Det betyder också att svarta hål, tidigare så fanns ett annat namn på svarta hål, frusna stjärnor. Det innebär alltså att om någonting åker in mot ett svart hål så kommer det i princip att se ut som att tiden stannar, att det här föremålet fryser fast mot horisonten, men det kommer snabbt att tyna bort och försvinna därför att ljuset, fotonerna, kommer att skickas ut där med allt lägre och lägre frekvens. Och till slut så ser man ingenting, inget ljus komma ut därifrån, för tiden går så långsamt att inte ens en endaste foton segar sig ut därifrån. I praktiken innebär det här ljuset att ljuset snabbt kommer att se sig allt rödare och rödare och rödare, och till slut så försvinner det här föremålet som ser ut att vara på väg in mot det svarta hålet i det svarta, och man ser det inte längre. Den som är på väg in mot det svarta hålet däremot upplever inte alls någonting särskilt konstigt till att tiden skulle stanna eller någonting liknande när den här personen passerar horisonten. Men utifrån sett så kan man inte säga att man ser precis när någonting åker in, utan snarare så försvinner det man ser. Men egentligen så har det gått upp i det svarta och tiden har skenbart stannat. Ska vi se vad det finns mer för frågor här. Det var väldigt många här. Ja, gå ner här och kolla här. Hur är det då med svarta hål?
kan de försvinna så småningom genom att skicka ut lite strålning? Ja, då finns det Hawkins upptäckt från 70-talet om Hawkingstrålning, en kvantmekanisk effekt. Och enligt den så dunstar svarta hål långsamt bort. Hade det inte varit för kvantmekaniken så skulle svarta hålen ständigt växa. Allting som åker in blir kvar där och ingenting kan åka ut. Men enligt kvantmekaniken så finns det en liten sannolikhet att materia slinker ut. Eller snarare, det skapas materia, strålning, precis utanför horisonten. Och den strålningen tar energi från det svarta hålets gravitationsfält och dränerar hela det här svarta hålet långsamt på energi. Och på så sätt kommer det svarta hålet att minska i storlek allt eftersom tiden går. Den strålning som man ser nu och kan mäta som kommer från svarta hål har ingenting med Hawkingstrålningen att göra. Utan det handlar om vad svarta hålet kan, hur det svarta hålet kan påverka sin omgivning. Till exempel dra in materia från en närbelägen stjärna. Och den här materian när den går in i omloppsbanan kring det svarta hålet kan sända ut strålning utav olika slag. Men den här Hawkingstrålningen, det är någonting som man aldrig, än så länge i alla fall, har kunnat se. Därför att den är så kolossalt liten och svag. Och det skulle krävas ett enormt litet svart hål faktiskt för att den här strålningen skulle vara synlig. Ju mindre det svarta hålet är, desto starkare blir strålningen, underligt nog. En fråga om de stora svarta hålen i galaxernas centrum. Håller galaxerna ihop och är stabila beroende av det stora svarta hålet i centrum på en galax? Nej, så är det nog inte. Därför att det här svarta hålet i, säg, Vintergatans centrum, det har en massa i och för sig på 4 miljoner gånger solens massa, men det är ändå väldigt, väldigt lite om man jämför med hela galaxen, som innehåller flera 100 miljarder stjärnor och dessutom en massa mörk materia. Så på det viset så är kanske det svarta hålet ganska betydelselöst. Men det är mycket möjligt att det spelade en viktig roll när galaxerna skapades. Det kan också ha påverkat hur stjärnor bildas. Ett aktivt svart hål som skickar ut stora mängder strålning kommer förstås att påverka sin omgivning. Det kan påverka stjärnbildningen i det tidiga universum, i de tidiga galaxerna. Så att de kan ha spelat en viktig roll då. Men det här är ingenting som man fullt ut förstår. Och nu ska vi se här. Mera frågor, många frågor här. En fråga om termodynamiken. Alltså termodynamiken, det handlar om inte minst om oordning. Vi har termodynamikens andra lag som säger att ordningen kan bara minska, oordningen kan bara öka. Allt eftersom tiden går så blir allting bara rörigare och rörigare. Det var bättre förr, med andra ord. Ett exempel på det är ju att om man tar ett glas, säg, med vatten och sen slänger man det i golvet och det blir glassplitter och vatten som skvätter åt alla håll. Filmar man det här så är det alldeles tydligt åt vilket håll tiden går. Skulle man köra den här filmen baklänges så skulle det se helt knasigt ut. Det finns en tidspil som är kopplad till termodynamiken. Och det finns faktiskt en koppling mellan det här och svarta hål. Det är inte det att svarta hål skulle bryta mot termodynamikens lagar, utan egentligen precis tvärtom. Och ett svart hål är egentligen det bästa sättet att öka oordningen, att öka entropin. Om man slänger ner materia i ett svart hål så ökar oordningen på ett maximalt sätt. Man kan inte få röriga materia än om den slängs ner i ett svart hål. Och den här temperaturen som är kopplad till ett svart hål, det har också att göra med just precis termodynamik. Så det finns en djup koppling mellan svarta hål och termodynamik. Och det var faktiskt så man först kom de här fenomenen på spåren. Man kopplade ytan, storleken på det svarta hålet, till oordning, till termodynamikens entropi. Det var en forskare som heter Jacob Bekenstein som gjorde det för första gången i början på 70-talet.
Och sen gick Hawking vidare och upptäckte att man också kunde koppla en temperatur till de svarta hålen. Ska vi se här. En frågeställare undrar här om att jag har talat om att det finns svarta hål som ligger väldigt nära stjärnor och suger åt sig deras materia. Skulle det betyda att det svarta hålet till slut kommer att sluka upp hela stjärnan? Ja, så kan nog, det kan nog inträffa ibland. Men det kan också vara så att svarta hålet sliter åt sig de yttre delarna av den här stjärnan. Och till slut så kommer den inte åt så mycket mera. Men det är klart, allt eftersom tiden går så kommer de här stjärnan och det svarta hålet komma varandra närmare och närmare. Beroende på att gravitationsstrålning skickas ut. Så småningom så kommer svarta hålet att sluka varje stjärna som befinner sig i omloppsbanan. Och det här innebär också att det svarta hålet i Vintergatans centrum kommer så småningom att sluka en stor del utav hela Vintergatan. Kan du nämna något kring informationsteori och den holografiska principen? Ja, det finns en spännande koppling mellan holografi och gravitation. Holografi menar man i det här sammanhanget att man allt det som sker i en volym i rymden, allt det som händer där skulle kunna beskrivas utav någonting som avtecknar sig på randen av den här volymen. Man föreställer sig att det här är ett väldigt praktiskt sätt att beskriva gravitation. Så man föreställer sig här om att man har någon slags skärm som befinner sig långt, långt bort. Och allt som befinner sig här omkring oss kan projiceras på den skärmen. Och på den skärmen så kan man skriva ner en enklare typ av fysik, enkla fysiklagar. Som förmår beskriva allt det som händer i den här volymen i rymden. Det kopplar lite grann också till horisonten på ett svart hål som i någon mening kodar in all den information som har åkt in i det svarta hålet och kanske rent utav kan tolka in vad som händer också inuti det svarta hålet. Det här är svåra saker som man alls inte har koll på, men det är väldigt spännande idéer som kanske också kan ge ledtrådar till vad svarta hål är för någonting. Ja, jag gjorde ett litet experiment. Jag lyfte på ett äpple och påstod att det fanns en ökning av energin i det här äpplet. Och det hade att göra med att tiden går lite snabbare högre upp och långsammare lägre ner. Hur hänger det där ihop? Jag gav visst inte någon förklaring riktigt på varför energi och tid hänger ihop på det där viset. Ja, ett sätt att förstå det där är att tänka att använda ljus. Om vi tänker oss nu nere i våra fötter. Att vi har en ljuskälla. Där nere går tiden lite långsammare. Det innebär att det ljus som skickas ut där kommer att ha en lägre frekvens enligt vad vi tycker här uppifrån. Så ljuset där nere tycks ha en lägre frekvens därför att tiden går långsammare. Men lägre frekvens hos ljus svarar också mot lägre energi. Man behöver inte, men man kan referera till kvantmekaniken som säger att energin hos en liten foton är beroende av dess frekvens. Ju lägre frekvens, desto lägre energi. Så där har vi en koppling mellan hur fort tiden går, frekvensen, och hur mycket energi som finns. Så det är ett sätt att förstå det här sammanhanget. Vad händer med Event Horizon Telescope numera? Det som man tog den här bilden av svarta hålet, den här bilden som där är den här bilden eller där bakom är den här bilden av det stora svarta hålet i Messier 87. Tar man några mer bilder? Ja, man försöker förstås få bättre bilder på det här svarta hålet, kanske tidssekvenser så man kan se vad som händer över tid. Men man försöker också ta en bild på det svarta hålet i Vintergatans centrum. Det var det man först hade velat göra, att ta en bild av det svarta hålet. Men det visade sig vara lite svårare därför att det händer så mycket där inne. Storleksmässigt så är det här svarta hålet i Vintergatans centrum 1000 gånger mindre. Men det är 1000 gånger närmare. Så det kommer att te sig lika stort på himlen. Men det är alltså andra problem som har gjort att man än så länge inte har kunnat presentera någon bild av det svarta hålet. Men man hoppas kunna göra det snart.
Okej. Då ska vi se här. Ja, en fråga här, det var om det finns, om svarta hål är fixerade på plats eller om det finns svarta hål som rör sig fritt runt omkring i rymden. Ja, svarta hål, de rör sig på samma sätt som stjärnor eller vilka andra objekt som helst. De rör sig, de har en hastighet, de påverkas av gravitationen från andra objekt. Så precis som stjärnor rör sig runt i Vintergatan, det finns en ström av stjärnor runt där det tar ungefär 200 miljoner år för solen att röra sig ett varv runt Vintergatans centrum. Men sen rör sig stjärnorna också sinsemellan och påverkar varandra. Och på samma sätt är det med de svarta hålen som finns mitt bland oss. Mitt bland stjärnorna runt om i Vintergatan finns det många svarta hål som de rör sig på samma sätt som stjärnor. Sen visade jag en bild på Vintergatan, men om vi, jorden, är en del av Vintergatan, hur kan vi ta ett kort av den? Ja, det är en bra fråga, men Vintergatan är en galax, det är en tunn skiva. Och befinner man sig i den skivan, då kommer man ju se den här skivan inifrån. Och det betyder att den kommer att sträcka sig som ett band över hela himlen, hela varvet runt. Det är det som vi brukar kalla för Vintergatan eller Vintergatsbandet. Men det är inte riktigt lika mycket stjärnor och lika ljust överallt. För vi befinner oss inte riktigt i mitten av Vintergatan, utan ganska långt ut mot ena kanten. Och det betyder att det finns ett inåt mot Vintergatans centrum och ett utåt. Och när vi då tittar på Vintergatsbandet så kommer det vara mycket ljusare i en del. Det är den delen som vetter in mot centrum av Vintergatan. Olyckligtvis ligger det här ganska långt ner på södra stjärnhimlen, så att det är svårt att se det från Sverige. Jag har sett det vid några tillfällen när jag rest i sydliga länder och det är väldigt en imponerande syn. Överhuvudtaget den södra stjärnhimlen, man ser inåt mot Vintergatans centrum, den är betydligt vackrare än den del av stjärnhimlen som vi ser, som är mycket fattigare på stjärnor. Så att man kan inte säga att vi ser Vintergatan utifrån, vi befinner oss mitt i den här galaxen, men vi kan ändå genom det här, just att vi kan se var centrum ligger och var utkanten ligger, så kan vi ändå bilda oss en bra uppfattning om hur vår galax ser ut. Och det visar sig att det är en spiralgalax med spiralarmar. Det är faktiskt en stavspiral, där centrum utav Vintergatan är mer som en utdragen stav. Okej, då ska vi se här. Vad är definitionen av tid enligt fysiken? Ja, här kan jag komma lindrigt undan. Tid, det är vad man mäter med en klocka. Det är faktiskt den absolut bästa definitionen utav vad tid är. Sen gäller det förstås att den här klockan, för att den verkligen ska mäta just vad vi menar med tid, så ska den vara baserad på fundamental fysik och inte innehålla massa andra krångliga problem som har att göra med precis hur den konstruerade, konstruktionsfel eller något som har slarvats till eller så. Men en perfekt klocka som är baserad på rent tydliga, enkla fysikaliska principer, den mäter just tiden per definition. Och det här är ett bra sätt att tänka på det hela. För att vad gör vi med fysikaliska teorier? Vi försöker beskriva verkligheten. Och sen kallar vi olika fenomen för olika namn. Vi använder begrepp som vi kopplar till det vi ser omkring oss. Vi modellerar världen och det är egentligen det enda vi kan göra. Hur kan strålning lämna ett svart hål men ingenting annat? Ja, alltså i princip så kan ett svart hål när det har blivit tillräckligt litet och dess temperatur tillräckligt hög skicka ut andra partiklar också, inte bara fotoner utan också andra partiklar som har en massa. Men då måste temperaturen vara tillräckligt hög för att det ska kunna ske. Så att i princip så kan allt möjligt komma ut ur ett svart hål. Alla möjliga olika typer av partiklar när svarta hålet har blivit tillräckligt litet. Om mörk materia är mycket vanligare än vanlig materia,
Då borde väl också svarta hål innehålla mörk materia? Ja, absolut är det så. Svarta hål har säkert också svalt en stor del mörk materia under deras existens. Det kommer däremot inte göra någon skillnad. Ett svart hål ser precis likadant ut oavsett om det är mörk materia eller någonting annat som det har byggt upp det. Svart hål har massa, det kan rotera och sen kan det också ha elektrisk laddning, men ingenting annat. Så det märks inte om det är uppbyggt av mörk materia eller inte. Ett fallande äpple, har det också en gravitation? Kan det också dra till sig någonting? Ja, så är det. Absolut. Alla kroppar har gravitation, även om den är väldigt, väldigt svag. Man kan titta på månen. Där hoppar astronauterna omkring. Det är alldeles uppenbart att gravitationskraften från månen är mycket mindre. Man kan tänka sig asteroider som har en så svag gravitation. De är några hundra meter stora eller någonting sånt där. Och som människa så skulle man kunna hoppa därifrån. Och även ett litet äpple har en gravitationskraft. Och det är någonting man kan mäta. Och ibland, det finns fysiklaborationer på universitetet där man mäter just gravitationskraften mellan två små kroppar, små järnkulor eller någonting liknande. Det är en väldigt, väldigt svag kraft, men den finns där. Har man gett upp letandet efter tachyoner, partiklar som rör sig snabbare än ljuset? Ja, problemet med partiklar som rör sig snabbare än ljuset, det är att de rimligtvis också kan åka bakåt i tiden. Det följer ut den speciella relativitetsteorin att någonting som kan åka snabbare, har man möjlighet att åka snabbare än ljuset så kan man också åka bakåt i tiden, träffa sig själv, det blir massa hemska paradoxer och allting bryter förmodligen ihop. Så tachyoner, det är snarast ett tecken på att det är någonting galet med en teoretisk modell. Och det är väldigt besvärligt att förstå hur någonting sånt skulle kunna existera i verkligheten. Men det är klart, ibland blir man överraskad. Okej, här har vi någonting mera. Kan man skapa små svarta hål? Ja, det skulle kunna finnas en sådan möjlighet om gravitationskraften förändrar sin karaktär vid väldigt höga energier. Så att den blir mycket starkare egentligen. Då skulle det kunna vara möjligt att skapa små svarta hål. Man har tänkt sig att man kanske skulle kunna göra det i partikelacceleratorer. De här fenomenen skulle kunna ha att göra med att de extra dimensionerna är så pass stora. Strängteorin och andra fundamentala naturteorier förutsäger att det finns fler dimensioner än de vi ser. De här skulle göra sig påminda när man gör väldigt noggranna mätningar vid höga energier. Och ett fenomen som skulle kunna uppkomma är att det skapas små svarta hål. Det orsakade lite rabalder för några år sedan när man skulle dra igång LHC, den stora partikelacceleratorn vid CERN. För en del tänkte sig att oj, tänk om den skapar små svarta hål som sedan växer och slukar jorden. Ja, det fanns aldrig någon risk att det skulle ske. För att den här typen av processer, fenomen, de var inte nya för den här partikelacceleratorn. Utan kosmisk strålning som dundrar in i atmosfären skulle skapa små svarta hål hela tiden där uppe och tydligen så gör de ingen skada. Så fall försvinner de snabbt via Hawkingstrålning eller så. Men hur som helst, man har inte sett någonting sånt med LHC. Det är inte omöjligt att det ändå går att göra, men än så länge har man i alla fall inte lyckats. Okej, jag har sagt, säger man här, att information inte kan förstöras. Ja, och att det har att göra med kvantmekaniken. Ja, det är faktiskt så att enligt kvantmekaniken och Schrödinger-ekvationen så kan information inte förstöras. Den kan bara gömmas. Och i praktiken är det förstås så att vi hela tiden förlorar information i en praktisk mening därför att vi inte kan få tillbaka den. Om man bränner upp
ett papper, så kan vi inte återskapa det här pappret och den texten som stod på det i praktiken genom att samla in röken och askan och så. Det är i praktiken omöjligt. Men i princip skulle det i kvantmekaniken vara möjligt, för att informationen finns där ute i universum i alla fall. Det gäller bara att komma åt den. Det här kopplar faktiskt på ett intressant sätt till slumpen i kvantmekaniken. För om information inte kan förstöras, och man kan hänvisa till Schrödinger-ekvationen, och den är helt deterministisk dessutom. Det finns en koppling mellan determinism och att information inte kan förstöras. Det här verkar inte stämma överens med att i kvantmekaniken finns en absolut slump. Men det kopplar på så sätt att så fort man gör en mätning, då måste man isolera det man mäter från sin omgivning. Eller snarare, man måste fokusera på att just det här som vi mäter, vi tittar på just det. Men i och med att man gör en mätning så kopplar man det här föremålet till omgivning, till sig själv, till hela universum, och information läcker. Så fort att man växelverkar med ett föremål så finns det en möjlighet för att information att läcka iväg ut och förloras. Och det är i och med detta som slumpen smyger sig in och gör att man i kvantmekaniken aldrig kan förutsäga exakt, inte alltid förutsäga exakt vad som kommer att hända, utan det finns en slump. Och det har att göra med att så fort man mäter någonting så kommer information att gå till spillo och ut i hela universum och förloras. Skulle man kunna kolla på hela universum på en gång, inte göra en mätning, men omfatta allting i en jättelik Schrödinger-ekvation som var helt deterministisk, ja, då skulle det inte finnas någon slump. Men det skulle heller inte hända någonting. Så det skulle vara väldigt, väldigt tråkigt. Jag spelade ju upp ett ljud. Ljudet utav två svarta hål som kolliderade. Och det är någon här som vill att ska spela upp det igen. Det finns på nätet. Det finns mycket intressant på nätet att googla runt efter. Det gäller att hitta bra källor. LIGO:s hemsida, det här gravitationsstrålningsobservatoriet, har mycket spännande saker om svarta hål. Och inte minst kan man gå in där och lyssna igen och igen på hur det låter när två svarta hål krockar. Det var alla de flesta frågor som ställdes efter föreläsningen. Jätteroligt att ni lyssnade, och hoppas att vi ses igen på något sätt.